Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Ghost of Tsushima. Jag var bara ute här och vandrade. Jag är på väg till huvuduppdrag som vi ska göra, till ett huvuduppdrag där vi ska prata med någon pirat. Mr. Shimura känner en pirat som heter Goro som kan ta sig förbi mongolernas blockad och framföra vårt meddelande. Han borde finnas i smugglarnäset Mugiviken. Så det är dit vi ska gå. Men på vägen dit så stötte jag på det här området med en stråhatt i en cirkel, och jag kunde inte rida fram. Jag kan inte skjuta honom med en pil. Oj, nu missade jag i och för sig. Ni ser, det går inte att skjuta honom med en pil. Så jag tänkte, det här är något speciellt. Det är ganska coolt område. Så jag tänker, vi går in här och kollar vad som händer. Ryuzo said you're the greatest swordsman. Duellen bland liljorna. I had to see for myself. Okej, så jag antar att det här kommer vara en sorts duell. You'd be better off taking his word for it. I've trained with the blade since I could walk. There's no one left to challenge me but you. Okej. Okay. Så det, vi börjar det här avsnittet med en duell. Jag hoppas ni tycker om det. Droppa en like för mer Ghost of Tsushima-videos. Prenumerera för att inte missa någonting såklart. En grej, jag kan gå igenom det sen i och för sig. Jag har uppgraderat lite grejer, jag har utforskat lite mer på mappen. Så vi ska checka in det sen. Ni kanske märker, eller det gör ni förmodligen inte, men jag har uppgraderat vår utrustning lite grann, vår rustning. Till, så vår rustning är fullt uppgraderad nu. Och även ändrat svärd, vad ska man säga, utseendet, fästet, höljet. Oj, jag tyckte fel knapp. Ja, jag hade inget liv. Nice. Vilken episk fight. Okej, nu fick jag lite liv igen. Okej. Jag hade kanske liv, men han dödade mig på ett slag, verkligen. Jag tryckte på fel knapp. Jag tryckte inte på någon knapp som gör någonting överhuvudtaget. Jag bara... Där har vi en perfect dodge. Okej, vad ska vi köra? Vi kör stenställning, den är bra. Grejen är att jag... Okej, vi kan göra så. Jag har inte så många specialattacker med den här. Oh, där fick jag en del skada. Hirotsune. Han är ju bättre än Ryuzo i alla fall, eller? Men... ingen match för oss. Okej, nu börjar det gå lite snabbare här. Aj, jag var för långt ifrån. Okej, vi har honom snart. Aj. Han kan dock få oss med en attack här nu bara. Oh, det där var så nära. Åh, han är ju... han är ju död! Hur? Hur kan vi inte ha honom? Där är jag! Oh my god! Vad nära det var att vi dog. Jag trodde tusen han fick träff på oss där. Men vi klarade av det. You fought well, but we're finished. You fought well, but not good enough. Och jag förlorade första gången enbart för jag tryckte på den knappen istället för den jag skulle blocka. Så vi säger att det var på första försöket. Okej, så det enda vi får är 5 förnödenheter för det där. 3 förnödenheter, okej. Ja, det var inte så mycket vi... Okej. Ja, det var det. Hej då. Eller, det är ingenting jag missar här nu, va? Ingenting som ligger här som vi missar. Nej, jag tror inte det. Då går vi vidare. Jag tänkte bara att det var en liten cool... ett coolt ställe. Jag tänkte att ni kunde få se det. Nu ska vi se det. Vi ska hit bort. Det är bara 280 meter, så inte så långt. Det jag skulle säga var... jo, där ser man. Duellen bland linjerna. Så det finns säkert fler sådana ställen då. Men det jag skulle säga är att jag har röjt lite här på nedre ön. Nedre delen. Och jag har befriat lite ställen... här nere som ni ser, vi har en del sidouppdrag kvar dock, men jag har befriat en del byar och sånt där.
Så att vi kan... Jag menar, jag har fått förnödenheter, jag har fått liksom... jag har fått teknikpoäng och så vidare. Och nu är det inte... Ja, vi har den här delen kvar som jag inte utforskat mycket än. Men Komoda har jag varit vid och lite sånt där. Och jag har då som sagt uppgraderat min rustning. Så den är fullt uppgraderad. Vi har en enorm hälsoökning, en stor ökning av närstridsskada och förlänger sammandrabbningskedjan med 2, bla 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 bla. Vi har, jag vet inte om jag uppgraderar någonting här, men jag har uppgraderat lite på spöket så att vi kan ta och göra lönnmörda 2. Vänta, den tror jag tog förra gången. Lyssna noggrannare, den har jag nog uppgraderat och jag har även uppgraderat så att vi har våra kunais gör dubbelt så mycket skada. Ja, lite sådana där små grejer bara. Inget jättesärskilt. Här är tiden rävgryt, men jag orkar inte hålla på med det just nu. Så jag får komma tillbaka hit någon annan gång. Och göra det. Nu vill jag bara gå på huvuduppdraget. Vi ska snacka med en pirat. Hur kan vi tacka nej till det? Det är det som vi ska göra. Här är lite blommor. Tackar. Det är någon sån här träsk här typ. Okej, vi närmar oss. Är nu på ett träd? Leta efter Umugiviken. Okej, jag antar att Umugiviken bara är rätt fram, alltså vid havet typ. Det här är ju bara träsk, så vi fortsätter rätt fram bara mot kusten. Här framme typ. Skulle jag, okej, här inne. Gissar jag på, här inne ser det ut att vara ett bra ställe för pirater. Vänta, det är stråhattar där framme va? Leta efter piraten i Umugiviken. Det ser ut som stråhattar, men det kanske inte är. Här har vi så vi kan uppgradera vår rustning. Nej, svärd menar jag. Let us perfect your steel. Vi behöver dock 300 förnödenheter till. Ni kan uppgradera vår tanto så att vi lönnmördar snabbare. Och tystare. Ja, vad fint det är. Skitsamma. Vi kan lika gärna göra det. Då är den fullt uppgraderad. Behöver inte lägga fokus på det framöver. Halt, Ronin. Oh nej. Your business. I'm not a Ronin. My name is Jin Sakai. A samurai? Lady Sanjo will want to see you. Okej, de här stråhattarna var... She's in charge of Umugi Cove. Snälla. Please, come with me. This way, my lord. Så en del stråhattar... Okej, då är det kanske bara Ryosos stråhattar som är onda, eller vad man säger. De här bryr sig inte. För stråhattar är ju som ni vet sellswords, eller alltså de är så här legoknäktar. De jobbar för pengar. De krigar för pengar. De här har väl inte fått några pengar då antar jag. Jag vet inte tusan. Lord Sakai. This is Lady Sanjo. Hej Sanjo. Tack så jättemycket. I see the Mongols haven't found this place. Thankfully, no. There hasn't been bloodshed here for many years. Hon var tvungen att ställa sig och sätta sig där istället för bara sitta kvar. Your safety is assured, so long as you abide by that same rule. Now, please, tell me how I may help you. Jag vill prata med pirat. Goro. Interesting. What's up med att vi ska ställa oss och sätta oss... Ställa oss upp, sätta oss ner hela tiden. Enjoy your visit with him. Okej. Thank you. Come see me again sometime. Nej. I think we can help each other. Vad är det med henne? Hon är skitskum. Du kan inte hjälpa mig med någonting. Du kan hjälpa mig att ge mig det här. Lädret. Okej, vänta. Vart är stegen neråt här? Goro, vart är du Goro? You must be Goro. We must all be someone. Who must you be? Lord Sakai. The samurai are all dead. I'm very much alive. Han ser inte ut som någon pirat. But my patience is dying. Lord Shimura asks that you repay your debt to him. He's alive? Oh, what my does God. He want? To deliver a message to the mainland. I charged a lot for that trip, even before the Mongol blockade. You owe my master a debt. Så han ska till fastlandet. Then I have no choice. Undrar om vi får åka till fastlandet någon gång, jag vet inte.
After Komoda Beach, I thought my debt to Lord Shimura was erased. That's why I was drinking. To celebrate your escape? To mourn the samurai. Those warriors died protecting men like me. Hedra deras uppoffring då. If that's how you feel, find your courage. Help us avenge them. We need a lot more samurai to do that. Nej då, vi behöver bara en. Vi behöver bara mig. Lord Shimura's message. Vi ser väl hur badass jag ser ut, eller? Jag kan döda en hel mongolarmé. This is my home. Come in. Come in, och så stänger han den direkt. Ett svin. Getting past that Mongol blockade won't be easy. Fint, trevligt litet hem. He has it. At his camp on the Akashima coast. Ah. I can work with that. One of my boats is hidden near Fort Mitodake. This map shows Mitodake. Where I wait on the forest road. En karta som leder till Goros gömda smuggelbåt i Yarikawa prefektur. Prefektur. Goros karta. Just det, det här är sådana nycklar som man får när man befriar en del gårdar också, typ. De leder till en rustning senare, okej. Okay. Ja, men här är kartan som vi fick, ja. Open up, Goro! We're not leaving until you pay us what you owe. Shit! I'll deal with them. Get moving. And I'll leave you to it. See you in Akishima, Lord Sakai. There's no use hiding, Goro! Ska han fly då? Okej, han klättrar upp. We know you're in there. Kan vi inte bara döda dem? Nej. Vi måste öppna skit. My lord, what's your business with Goro? Private. We'll be back. Ha! Gäng is that? Förhandlingen, det låter som någon är knipad vid, what? Kenjis berättelse 3. Jaha, det är någon, jaha, det är hon där borta. Möt med Shimura i hans gamla jaktläger. Så då ska vi alltså ända hit bort. Så tack gode gud för snabbfärd. För att man kan snabbfärda oss. Då kan vi bara åka hit och så är det väl ungefär 300 meter eller någonting. Det finns så himla många sidouppdrag som vi måste göra. Men jag vet inte om ni... Jag ställer den här frågan hela tiden. Jag kanske gör det någon gång, men nu vill jag egentligen bara köta lite huvuduppdrag grejer. Men om man ska göra alla sidouppdragen så finns det ganska mycket att göra på det här spelet, känns det som. Om man ska hitta alla såna här rävgryt och sånt där. Det är ett stort spel, vilket såklart är nice. Då har man något att göra. Okej, vi måste rida igenom lägret. Eller? Vi kanske inte behöver rida igenom, vi kan rida bredvid. Kan hoppa? Ja. Jag tänkte att det här var ett annat läger, men så det var lugnt. Det är väl något läger. Det kanske är det, jag tänker bara. Det är inte samma. Vi kör på. Nu är vi åt rätt håll. Jag älskar de här blommorna, eller jag vet inte, det ser nice ut. För jag måste ju också, jag har inte lagt någon tid på att försöka hitta så här heliga platser som de här grindarna, eller vad ska man säga, portarna leder till, eller okej, vänta, här framme någon. Challenge me. Eller till exempel rävgryten, haikun, bambun, alltså det finns jättemycket grejer man kan göra som jag inte lagt tid på. Okej, fokus här nu så att vi... Men du skojar med mig. Wow. Jag har blivit sämre på de sammandrabbningarna alltså. Wow, det där var en miss. Hur långt kan de där skjuta? Jag vet inte. Okej, inte så långt. Det var alla. Jag har blivit mycket sämre på sammandrabbningarna. Även när mina reflexer är inte tillräckligt bra. Jag har tappat det. You're going to be all right.
Varför kommer min häst där bort ifrån? Thank you, my lord. Även om ni såg den. Här kommer Kagge. Var kom han ifrån? Han flydde. Han var feg och rädd. Where the fishermen used to sell the day's catch. Stay away from there. Han var feg och rädd, så han sprang och gömde sig när vi började slåss. Tack för hjälpen, Kagge. Det kan man inte lita på. Vänta lite. Halva den här hästen har sjunkit ner i stigen. Okej, Shimuras läge. Det var precis här bakom. Bra koll då, Shimura, på att skydda liksom folk. Lord Sakai. You are destined to wear that armor in battle. Hope I'm worthy of it. Aha, just det. Det hade han nog inte sagt om vi inte haft på oss rustningen. Tror jag han hade sagt något då. Was he drunk? Not anymore. He will fulfill his debt to you and sail for the mainland. He may be unsavory. Jag litar inte på Shimura. Alltså, jag vet inte. Han ser ju typ ond. Precisely. Kotaro and Jiro are loyal and courageous. I will petition the Shogun for reinforcements. Goro is ready. He will meet us nearby, then lead us to his boat. We will ride when the time is right. Take this moment to prepare for battle. Oh, okay. Prepare yes, for I'm battle. Coming. Okay, so, it is time. Okay. To your horses, men. We are ready, my lord. Stay alert. And keep watch for our smuggler. Okej. Okay. Nej, det var det inte. Jag trodde att vi skulle få... att uppdraget skulle vara slut där. Och att det skulle så här bli att... kom hit igen när du är redo för att slåss. Så verkar det inte bli. Men det kanske blir strid direkt. Out with it. I'm curious how you met Goro. I caught him selling Chinese silk forbidden by Shogun decree. I burned his stock and let him go. En klok strategi, han förtjänade väl. He could have been flogged, but you saw a better path. A skilled sailor can be a valuable asset. The Mongols have many ships. Can Goro evade them all? He has no choice. What will we do if they catch us, my lord? Do not fear death, Kotaro. Det här är de andra samurajerna han pratar om. People you fight to protect. Lord Shimura! Goro! Where is your boat? This way! Eller så lura Goro oss nu. Thank you for agreeing to settle your debt. I'll do my best. But I fear the Mongols will sink me before I leave the coastline. Nu börjar jag så här tvivla på Goro. Han kanske... Perhaps we can direct their attention elsewhere. Nej. Han är nog snäll. Dismount. We walk from here. Hej på er. Aj. Det där var ju dumt. Varför gjorde jag sådär? My father took that stronghold from Clan Yerikon. Okej, vänta, ska vi... The Mongols have it. Vi intar det här stället då. Imagine their surprise when two samurai take it back from them. If we make enough noise inside the fort... The Mongol ship crews will look to it instead of the water. Goro, we will draw the enemy's attention to the fort. Sail when you hear the fighting. Okej, okay. Och nu... You will be killed. Your only concern is delivering my message. Och nu kommer ju inte Shimura. We will go on foot, Lord Sakai. Ja, Shimura, eller? Han kommer ju inte vilja att vi gör det här sneaky. Han kommer ju bara knacka på och bara, hallå, nu är vi här. Eller? Vad är hans plan här riktigt? Eller ska vi bara distrahera dem? Det känns som att om vi är med Shimura, han vill ju göra allting på det här hederliga sättet. Så jag tänker att det blir en strid. Mongol armies are formidable, but our attack will catch them off guard. Let's pray that holds true in the fort. They outnumber us, but they cannot attack all at once. How long can we keep the element of surprise? Only until we see the enemy. Then we strike. Okej, jag vet inte riktigt vad hans plan är fortfarande, men okej. Mongols ahead. Överfall den mongoliska patrullen. We could avoid them. Turn your back on a foe. And you will die with a sword stuck in it. Fall, Tsushima!
Ah, jag vill ju egentligen få den här lönnmordet, men okej. Jag misslyckades lite. Vi tar dig. Där. Ja, jag måste hjälpa dig först bara. Okej, bra, du klarar. Are you ready, uncle? Det starkaste först. Jag tänker dock att vi tar pilbågarna först. Är ni med, boys? Där har vi dig. Och där har vi den tredje. Vi måste få tillbaka vår sån där... Okej, vi gör sådär. Vi gör sådär bara. Vi kör på med en pilbågar. Nu tar vi ingen skada. Okej, han var död redan. Shimura går... går hem, alltså. Nice. Öppna porten. Shimura var inte så här bra när vi slogs förra gången med honom. Proud to fight beside you, Jin. See how the enemy fear you. You are true warrior. True warrior. Uncle. Thank you very much. Okay. Being alert. Archers, take cover. Ja, that's good. Aj! Vart är han då? Okej, här borta. Förlåt. Okej. Jag fattade inte att vi skulle hit. Eller att jag skulle förlätta honom. Oj, det var Shimura. Jag höll på att skjuta Shimura. Aj. Okej, kan heala lite grann. Vad är det här för någonting? Klisterbomber, okej. Vi kanske ska använda dem lite mer. Ah, hund! Aj! Du ska inte elda upp mig, inte idag. Ja, jag vill plocka upp all loot som är här också. We have their full attention now. Kill them all. Bra, Shimura. Jag kommer. Där är det. Double kill. Vad är det här? Oh, vänta. Vad är det där? En watcha. Han drog en 360. Två samurai sida vid sida. Kan det bli bättre än så? Vad händer? Månställningen är effektiv mot BSR. Jo, tack, jag vet, men jag vill inte använda den. Oj, han sätter eld på sin egna. Snyggt jobbat. Oh, du... Det ser varmt ut. Ja, vi fortsätter. Mål, mongol,
Oh! What? Klarar du dig? Jag har verkligen stendog av den där. Tur att vi... Det har jag låst upp också, det kanske jag inte... det är för mycket som händer nu. Jajamän. Hey, Shimmer är riktigt stolt alltså. Slåss tillsammans. Oh! Oh, bort från den här zonen. Okej, bra. Hur långt bort är tornet då? Vad finns det upp där? Jag vill typ kolla det egentligen. Kan vi inte skjuta honom? Vi fick honom. Yes. Oh, det är två. Jag trodde bara vem. There is Goro's boat. But in time, not enough. The Mongols have seen them. Men skojar med mig. Attack ships are faster. Vad är allt onödan? Defenseless. No, they have us. We have a watcher. A watcher. A weapon of the enemy. Not samurai. Saving our people is all that matters. You know how to fire this. I'll learn. Hur tusan laddar man en sån här grej? Leave the guards to me. Uncle. We will not die here, my boy. Hur tusan laddar man en sån här? The Mongols sent boarding parties. Don't let their boats reach Goro. It's working. The Mongol ships are in flames. Don't let up. Goro must outrun them. Jag tror vi gör rätt. Oj, lite för långt. Skit. Ja. Det var ganska enkelt faktiskt. Oh, här var folk också. Slå down, Goro. Lägg av med det där. Där, jag ser det. Är det någonting mer? Är det några mer? Typ där borta? Jag vet inte. Oh, de, ej, slut, de skjuter mot båten. De skjuter mot Goro. Där, ja. Oh, där är en båt. Snälla, någon måste pricka. Någon... Bra. Det här stället också bara... Det är så svårt att veta om de når fram. Oh, där bakom! Oh, shit! Jag såg inte dem. Många... Okej, bra. Hur många pilar har man inte? Vi gjorde det. Jag visste att vi skulle. You continue to prove the Mongols are not unstoppable. You taught me to fight. I couldn't disappoint you. And you never have. I am proud of the warrior. The man you have become. Tack, Shimura. Nu kommer jag säga, men... Jin, my message to the Shogun included an announcement. Oj, okej. Okay. I wish to formally adopt you as my son. Oh, damn! Uncle. In my heart... You have always been the heir to my legacy.
When this war oh, ends, damn. We will make it official. That is Shimura. One day our people will I think it's that fråga jag som vi vill, eller? You will become their honorable Jito. Backed by all the power of the Shogun. I hope I can serve them as well as you have. I know you will. We must finish our preparations while we wait for the Shogun's reinforcements. What are your orders? Finish your preparations, and I will see to mine. When you're ready, meet me at our staging camp. Far or so on. Then we will retake my castle from Khotun Khan. Okay, so nu blir det. As father and son, the Shogun himself will celebrate our victory. Vi får inte glömma av att vi har haft, eller ja, jo. Father and son. Ja, vi är alltså, ja, okej. Alltså Jeans, han kommer väl aldrig glömma sin riktiga far, men ja. Ja, ja. Okej, så nästa gång vi besöker upp, söker upp Shimura så lär det då alltså vara dags att kriga eller kriga, så att säga. Tror jag. Vi får se. Vi får en teknikpoäng. Vamos. En bra jobb, Kage. Förberedelsen är klara. Vi kan nu återta Shimuras slott och besegra Khotun Khan. Jag borde prata med min morbror i hans samlingsläge se om han är redo. Okej, okay. Så det behöver vi inte göra i det här avsnittet. Men nästa avsnitt så kommer vi göra det. Ta tillbaka Shimuras slott. Vi har en till gåva. Okej, okay, vart är vi nu? Vi är vid Mittokate fästning. Har det här stället liksom något användbart, eller? Jag kan inte gå igenom här. Jag tänkte om det skulle dyka upp någon markör eller någonting, men det gör det inte. Okej, så frågan är istället, vi tar och gör... Något sidouppdrag kanske. Eller någon sån här historia. Vi har ju gjort Lady Masakos berättelse en hel del. Masakos berättelse. Den här fattar jag inte riktigt. Är den här helt ensam? Skulle kunna åka till Komoda Beach. Den fick vi för ett tag sedan. Komoda stranden. Den här har vi inte gjort än. Ishikawas berättelse. Vi har inte lagt så mycket fokus på honom. Se, vad har vi mer? Vart var det mer hon var här, Masako? Nej, Juna var det. Där uppe, Masako. Det är del 6 av 9. Okej, okay, men jag tänker vi tar... Och jag vill tusan göra den här först. För den här har varit här ett tag. Så vi åker till Komoda. Och söker upp... och sen åker vi till stranden. Och söker upp henne. Och då får vi även besöka liksom stället där striden skedde. Vilket ändå är lite nice. Here. Vart är vår häst? Här har ni inte varit förresten. Det här... Herregud, vad händer? Här var jag. Det jag pratade om i början av videon. Jag var här och... när jag var och röjde lite grann på den här nedre delen av ön. Då låste jag upp. Eller låste upp. Då var jag här. Ni har inte fått se det på video, så det här är ett nytt område för er. Ska se vart var vi skulle. Var rätt fram, eller? Jajamän. Men det var inget särskilt att se där i den stan överhuvudtaget. Det var inget roligt alls. Det var bara öde stad. Inga mongoler ens. Okej, vänta lite. Åh, jag tror det var ett stup. Tack och gud för att det inte var här. Furuta. Mongoliskt område. Furuta. Okej. Okay. Ja, vi behöver inte rida igenom det. Vi bara rider förbi. Vi segrar mongolerna. Ja, det dök upp där. Men det är inte vårt huvudfokus nu. Det får jag ta framöver då. Vi ska bara rätt fram. Masako, Lady Masako. Vad är det här för ställe? Vänta. En äropelare. Mm.
Genebus mörker för krigare som söker sig till skuggorna. Det är det till svärdet eller? Ja, där. Det är en ny sån här. Ja, jag köpte den här smygande tigern. Jag tyckte den var lite cool. Ja, ah, den var inte så snygg. Vi fortsätter med vår tigerfodral. Jag gillar den mer. Nu ska vi se här. Ja, ah, just det var här. Just det. Det var här allting började. Typ första scenen vi såg i spelet. Så stod vi här. Och sen red vi ner här för att kriga. Masako! Jag hjälper dig. I got your back, Masako. Aj. Snyggt. Double hit kill strike. Bra. Kan vi prata nu? What are you doing here, Masako? Looking for my family. I already found my husband, but I've yet to find my sons. They died as warriors. Ah, okej. Hon ville hitta. Men just det, hon begravde inte dem. Hon begravde andra familjemedlemmar. No. The battle was chaos. I could barely keep eyes on my uncle. Let me help you find them. För en del av hennes familj var ju med i striden då. Men en del, resten av familjen, de som inte kan kriga, de blev ju sen lönnmördare, eller så här, de blev ju mördade utav några andra. De har ju begravt, men de här har hon inte hittat än. Look over there. Det ser ut som de färgerna, va? One of your soldiers. Yes. But alone. Do you think he deserted? When your husband fell, your clan surged forward to avenge their lord. No one fled. It's a comfort to know they were loyal to the end. Keep your eyes open for more of our banners. Okej, deras fanor, det är sån här blå och lite vitt. Jag såg några här borta. Masako. Adachi banner. Vart tog hon vägen? Hon springer. He was riding down the beach. Then we will continue in that direction. Och här är en fan också, inte så jättesvår att hitta. Aha, okej, okay. Följa Adachi-fanorna. Det var något jag kunde plocka upp här. Nej, undersöka. You don't recognize him. My sister's husband fought for Kikuchi. Your brother-in-law could be close by. Should we look for him? Right now, I just need to find my sons. Okej, vi går vidare då. Jag ser några här borta. One of our banners. My horse. Hey, it's our horse. Our first horse. I almost died with him. What happened? My uncle saved me. Kage, the original Kage. Thing is, you endured. The original Kage. I don't know. This is Masanori. He was too young for battle, but his father was old, so he went in his place. Not only a brave soldier, but a good son. Yes, but where are mine? De hade säkert dött någon sån här jättehemsk död. The Nagao archers fell many Mongols. Their skill was unrivaled. Här får man ju lära sig typ om familjen och typ. Just Ishikawa var inte med. Ishikawa, var han med i deras liksom gäng då? Nagao. Your uncle's banner. During the battle, when I saw these colors on a fallen man,
I feared it was my uncle. Only fools have no fear of death. They lead up through the rocks. Our banners. Här är det många. Uchikage. Uchikage. A close friend of my son's. He would have stayed by their side. They must be near. This way. Många. They left their dead to rot. Like discarded trash. Oh, nej. No. Shigesato! Yasunari! Strung up like animals. Let's get them down. Aw. They should be with our family, buried beside their wives and children. The journey to Ariake isn't safe. Is there someplace close we could bury them that would honor their sacrifice? Och nu finns de blev hängda. We played there when they were young, but it's been overrun by Mongols. Då tar vi tillbaka skiten. Then we take it back. The light var nästan exakt det jag sa. This way. Är den där uppe eller? Okej, så du far din häst. Vart är min? Kagge, vad håller du på med? Springer och knockar mig dessutom. They loved climbing that tower. If they didn't come home at night, I could always find them there. Gazing at the stars. You're a good mother. You are a good mother. I used to think so. But my children are dead. And I am alive. Det behöver inte vara ditt fel, eller? There's no greater failure. Nej, lägg av. I felt that way when my mother died. That I'd failed her. But you were so young. And she was ill. There's nothing you could have done. Ja, det fanns inget du kunde göra. It's a cold comfort. I know. Jean bara spelade över där och började prata om sig själv. Det blev för sig, ja. La allt fokus på sig istället. Det är så här är fyren. Vart är ni mongoler? Mongolians. Damn you Mongolians. Ni som vet vilken tv-serie det är från, jag tror de säger så. There they are. Mongol swine. Mongol swine. I hate you guys. Oj, jag missade. Oj, nej, förlåt. Förlåt, Masako. Jag sköt Masako. Stay ready. There could be more. Okay. They're coming up the hill. Watch the grass. Och smyger på oss från gräset alltså. Eller vart är de? Den där. Hur många är det inte då? Då tar vi fram spökställningen. Orkar inte med er. Just die. Just die already. Nu har vi dem. Är det alla? Okej, tydligen inte.
Det hjälper dig. Nej, skit, vi tog skada. Jag såg inte honom. Oh, där var han också. Okej, vi byter ställning till bjässeställningen. Snyggt. Easy peasy. Okej, han är kanske inte räknas som en bjässe. Vänta, vi testar den här. Snyggt, snyggt teamwork. I think that's it. Det är ganska många ändå. Then it's time. Let's bring my sons. Hade vi inte kunnat bära med dem från första början? Jag antar att vi inte behöver. Tänk vad hemskt spelet hade varit om de bara, okej, nu måste du gå tillbaka hela vägen och sen gå tillbaka hit igen. I never let them spend the night here. Even when they grew older. I always called them home. That's what I missed most after my mother passed. A voice calling for me. Take comfort in knowing she is at peace. They all are. You have been a great friend, Jean Sakai. Friend. Thank you. A great friend. I'd like to spend some time with my sons. Okej då. Be well, Masako. Vi går väl då. En moders frid. Så då har hon i alla fall fått hitta sina... Just det, hon hittade ju väl sin man också, eller? Då har hon egentligen hittat sina söner. Hon har begravt de folket hemma hos sig som dog där. Och vi har låst upp en ny Komoda 4. Nu tänker jag att vi håller avsnittet här. Så får vi se vad vi gör nästa. Antingen så krigar vi på med det här huvuduppdraget. Eller så gör vi kanske något litet siduppdrag. Kanske med Ishikawa. Eller någonting, vi får se. Men just nu håller vi i alla fall. Hoppas du tyckte om videon. Lämna en like i så fall. Prenumerera om du inte redan gör det. För att inte missa några videos. Så ses vi snart igen. Är ni bäst. Ha det.